Vi ska vika fjärilar. Vi kommer använda oss av en teknik som heter dragspelsvikning. Du behöver ha ett färgat papper. Välj en färg du gillar. Du behöver också ha en penna, en sax, en tråd och två stycken mallar. En cirkel och en kvadrat. Börja med att ta ditt papper och sen mallen som är som en cirkel. Rita runt den så att du får en tydlig cirkel. När du har gjort det är det dags att du tar din andra mall, kvadraten. Lägg den så som jag gör. Se till så att den inte är för högt upp på cirkeln och heller inte för långt ner. Det är viktigt att de överlappar varann. När du har gjort det är det dags att klippa ut. Du måste klippa jättenoggrant så att din fjäril blir jämn och fin. Du ska alltså inte klippa ut cirkeln för sig och kvadraten för sig, utan precis som jag gör, lämna en bit i mitten där. Så att de här två sitter ihop. När du har klippt ut är det dags att börja vika. Börja vik från det spetsiga hörnet upp till på kvadraten. Varje vikning ska vara ungefär en halv centimeter. När du viker sån här dragspelsvikning är det lättast att byta sida för varje vikning så som jag gör. Så vik ner ungefär en halv centimeter och byt håll. Så viker du ner en halv centimeter och sen byter håll. Fortsätt så hela vägen ut, även över cirkeln. När du är färdig så ska du ha den första vikningen längst upp, alltså den spetsiga sidan uppåt. Nu är det dags att ta en bit tråd. Det räcker med tråd som är ungefär 10 cm. Ta tråden och fäst den i mitten av fjärilen. Mitten av tråden på mitten av fjärilen. Gör en dubbelknut så att den sitter fast ordentligt. Kom ihåg att den spetsiga sidan ska vara uppåt. Vira runt tråden ett par gånger så att den sitter ordentligt. Och sen är det dags att knyta igen. Trådens ändar kommer nu att vara fjärilens antenner. När det är gjort är det dags att veckla ut din fjäril. Var lite försiktig för den kan lätt gå sönder. Det kan också ta lite tid så man får veckla ut lite i taget och många gånger. När du är nöjd så tar du din sax och så klipper du antennerna i en lagom längd. Och där har du din färdiga fjäril. Lycka till!